Vi vet bilens potential, vi vet vad den kan, men vi vet inte hur den står sig mot alla andra kompisar och konkurrenter i klassen Pro Street. De kör på R-däck uteslutande, de har lite extra trim, vi kör på vanliga gatdäck. Men också en annan fråga, klarar den ljudkraven i performance-läget från V10-an? Vi åker ut i Pro Street grupp 2. Så då är vi alltså mindre sidan. Och det ska ju vara, vi har ju inte varit med innan. Fick fin sån rally-nedräkning där. Okej, där försökte jag med ett varv. Man brottas lite med bilen. Det är lite överstyrning, lite understyrning. Men det är den typen av den däcken ger då. Alltså man får jobba med bilen. Jobba med greppet hela tiden. Men jävlar vad den skjuter på. Vilken härlig linjär kraft den här bilen har. Till kvarnen. Lite vandrar lite. Och så nu är den här kvarnen, det här brottas man ju mest alltså. Ett himla brottande med understyrning och överstyrning. Och ut. Jag kan inte bestämma mig ifall det är bra ifall jag tar trean här eller inte. Men jag tror att jag tar trean upp för här. Det känns så i alla fall. Men ett himla, alltså nu brottar man igen och det är... ta mer höjd för den här så kallade TV-böjen. Du understyr, du överstyr. Ingen svartflagg i alla fall, de kanske är snälla, men det låter ju fantastiskt vackert utanför den här. Och just de här snabba växlingarna. Där har jag släppt ut lite luft ur den här gatdäcken. Jag tycker det blev lite halare, lite mer brottigare, men samtidigt... ja, kanske samtidigt också mer grepp. Alltså jag är osäker. Men bromsarna är fantastiska. Kraften är fantastisk. Det är bara greppet som saknas hela tiden. Och tänk med R-däck med den här, vilken jävla bil det skulle vara. På sån här banan, när greppet är där, då är ju fyrhjulsdriften enormt fördelaktig. Det är nästan omöjligt att hävda sig mot bilar med R-däck. Även ifall de har mindre effekt. Men bilen lovar mycket. Och så, alltså för att förklara det här. Den här bilen, när man sätter sig och kör den. Man sätter sig och kör på gatan. Det är otroligt mycket kraft. Det finns, man tänker att det här lovar så mycket. Men när man kommer till banan och tar i ordentligt. När man börjar nå gränserna. Då räcker inte de här däcken till. Då halkar det. Det finns ingen grepp. Och man vill alltid ha mer som racerförare. Man vill ha mer grepp. Mer effekt hela tiden. Och det är otroligt konstig känsla det där. Att man aldrig blir nöjd. Men jag tror att den här bilen med riktiga däck så skulle den leverera otroligt mycket mer. Var otroligt konkurrenskraftig i den här klassen.